God afton och välkomna till Filmiska salong på Aftonstjärnan. Filmiska salong är Göteborg Filmfestivals nya koncept för att ta det fördjupande samtalet ut i biosalongerna. Och här bjuder vi in till samtal om filmen, om samhället, livet och konsten. Jag heter Jonas Holmberg och är konstnärledare för Göteborg Filmfestival. Och vår inspiration för att skapa den här plattformen Filmiska salong kommer från två håll kan man säga. Det ena är den här lokalen, Aftonstjärnan, som vi sitter i. För 120 år sedan så byggde varvsarbetare den här lokalen med sina egna händer och sina egna pengar. Det här som blev biograf Aftonstjärnan. Och samtidigt som det så höll Gertrude Stein och andra litterära salonger i Paris finaste kvarter. Och nu har vi liksom velat smälta samman de här två traditionerna till den här filmiska salongen på biograf Aftonstjärnan. Kvällens ämne är alltså artificiell intelligens och vi har just sett filmen I, Human av Tonje Hessen Schei. Och det här samtalet som vi har presenteras i samarbete med Jonsereds herrgård, Göteborgs universitet och Folkuniversitetet. Och samtalet streamas också ut till biografer i Borås, Götene, Tollered, Lerum, Åmål och Stenungsund i samarbete med Kulturakademin. Så god kväll och välkomna till er också där ute. Jag är så otroligt glad för att vi har så fina gäster här ikväll för att tala om den här filmen och de frågor som den väcker. Välkommen Sam Ghazi, patolog och författare. Du har intresserat dig mycket för AI i litterär gestaltning, i romaner som Sånger ur det kinesiska rummet och Den nyutgivna teonauterna. Välkommen också Dorna Bedadi, doktorand i praktisk filosofi vid Göteborgs universitet. Och du arbetar mycket med moralisk agens i icke-mänskliga entiteter. Välkommen också till Olle Häggström, professor i matematisk statistik vid Chalmers. Och du har intresserat dig mycket för futurologi, AI-säkerhet och existentiell risk. Hjärtligt välkomna alla tre. Tackar. Tack. Den här filmen som jag sett, I, Human, den, när jag såg den så fylldes jag med en otrolig liksom, stark känsla. För det presenteras AI och den utvecklingen av AI som en sån enormt omvälvande sak och som det största i mänsklighetens historia. Har den här utvecklingen med AI, har du den magnituden? Vill du börja, Dana? Jag tänker att det är två, man kan liksom dela upp det lite, att dokumentären både tar upp saker som är aktuella redan nu och som redan är väldigt omvälvande, men som vi kanske inte alltid tänker på om man inte är insatt i liksom det här tekniska eller de här frågorna. Men det riktigt omvälvande, liksom nästa steg är väl det här med AGI, artificiell generell intelligens, om vi skulle få artificiella entiteter som skulle ha en intelligens som är generell som vår eller ännu bättre. Så jag tänker liksom det är lite båda delarna där när det gäller om det är omvälvande. Jag tycker det är redan omvälvande med den liksom utveckling som är. Men det som tas upp då, som där fram, de här framtida scenarierna, det är klart att det är något helt annat. Känner du också så att det här är större än industrialismen, det är större än hjulet, det är större än allting? Vad säger du, Ola? Det där är väldigt, väldigt stora ord. Och även om de frågor som lyftes i filmen är frågor som vi absolut behöver ta på allvar, så skymtade jag här och var lite för stor tvärsäkerhet hos några av dem som yttrade sig. Det kan faktiskt bli så. Alltså, vi vet inte hur AI-utvecklingen kommer att gå vidare här, och det skulle kunna komma till en punkt där det här som vi ser nu med större och större datamängder och mer beräkningskapacitet som skapar smartare och smartare algoritmer, det skulle kunna komma en point där, point of diminishing return, eller vad det är vi säger på svenska, där de lågt hängande frukterna redan är plockade och så händer inte så mycket mer. Eller också kommer utvecklingen att fortsätta eskalera och då kan vi nå fram mot det här som kallas artificiell
generell intelligens. Och det kan, jag menar, när det väl blir verklighet, då kan man få en omvälvning som har samma magnitud eller större som till exempel industrialiseringen och upplysningen och så. Men det är inte, absolut inte säkert att det är dit vi är på väg. Det här med, på ett sätt är det här med intelligenta maskiner inte helt nytt heller. Alltså, jag är väldigt filmintresserad och många har ju skrivit om beskrivit filmen och filmkameran som en tänkande maskin som har en egen intelligens också. Och när man hör, vad är egentligen intelligens? De säger i filmen att det är förmågan att lösa problem. Och, så jag tänkte fråga dig Sam först. Vad är intelligens och vad är skillnaden egentligen mellan ändå en mänsklig och en maskinell intelligens? Det är också en fråga som du är intresserad för i din litteratur. Ja, så för först bara säga det är en väldigt suggestiv film. Den är väldigt medryckande med mycket hotfull musik och hotfulla frågeställningar. Men som du säger, är bara hälften av allt det som sägs i filmen riktigt. Så är det en problematik som verkligen måste tas på allvar och som jag tror kan innebära just en enorm omdaning av hela världen. Men jag tänker också att begreppet intelligens, det beror ju på hur man definierar det förstås. En definition är ju det som vi hörde här i filmen. Förmågan att göra om världen utifrån sina egna önskemål eller möjligheter. Och jag tror att i det avseendet tror jag att begreppet intelligens kommer att bli problematiskt. Därför jag tänker mig att den här utvecklingen som skisseras här i filmen, den innebär ju dels att maskiner kan göra mer av det som vi människor tidigare har ansett vara exklusivt. Till en början bara manuella uppgifter, men nu äter den sig in i bildanalys och kommer så småningom säkert också bli ett vanligare inslag i intellektuella arbeten. Men jag tänker också att den andra sidan i filmen är nästan mer genomgripande, nämligen att vi kan bli analyserade på det här sättet väldigt noggrant. Att man kan beskriva oss utifrån våra vanor, våra preferenser, våra ansiktsuttryck och så vidare. Och att vi liksom långsamt blir vi också mera lika maskinerna. Så att jag tror att det här är verkligen en viktig existentiell frågeställning för en människa. Vad är det som är det specifikt mänskliga? Och då tror jag det beror på vad man menar med intelligens. Mm. Du sitter ju här med, du har dina glasögon, du har din mikrofon, du har säkert en mobiltelefon i fickan. Är du en robot redan? Alltså jag har alltid haft lätt för att identifiera mig med maskiner. Och det var faktiskt det som var upprinnelse till min första roman. Att jag hade debuterat som poet, jag hade skrivit poesi väldigt länge utan att lyckas, utan att bli utgiven. Och jag fick ofta samma typ av kritik för det jag skrev. Så att, jag nämnde vid något tillfälle för min fru att ibland känns det som jag är en maskin som försöker lära mig något mänskligt. Eller något som jag inte klarar av. Och det var faktiskt hon som kläckte idén. Men kanske du skulle skriva en roman om en robot som vill bli poet. Och det är faktiskt det som var inkörsporten. Det projektet. Det är intressant det med just, de säger i filmen att det finns ingenting en människa kan göra som en robot inte kommer kunna göra bättre. Och då kände jag att, är det verkligen så? Kan en robot skriva särskilt bra poesi? Och det finns uppgifter också som kanske kräver tjänster eller också moral som du har arbetat med, Dorna. Vad tänker du om det? Jag tänker att det är så svåra frågor att besvara, men om vi liksom ta just frågan om AGI, om det skulle vara möjligt att skapa artificiella entiteter som har en generell intelligens, alltså inte bara den här väldigt begränsade förmågorna som existerar idag. AI idag kan ju vara jätteduktiga, långt duktigare än oss på vissa specifika begränsade uppgifter. Men just det här, den här generella intelligensen, om det är möjligt, då tror jag definitivt att poesi och sådär skulle inte vara några problem. Men vad lägger du i begreppet generell intelligens? Är det att det är ett helt fritt tänkande och skapande? Eller kan man ens tänka sig vad det är? Eller? Det brukar ju definieras som att den artificiella entiteten har samma intelligens som oss, samma generella intelligens som oss eller mer. Så att den skulle kunna lösa alla möjliga uppgifter som en människa kan göra.
Ett exempel som brukar tas upp för ett sånt test liksom, för AGI, det är att en AI skulle kunna gå in i vilket kök som helst och koka en kopp kaffe. Just det. Och det kan ju kännas väldigt liksom, oproblematiskt, men det är det inte. Och jag tycker en annan sak som belyser hur intressant det här med AGI ändå är, eller generell intelligens, kontra vad vi har i dagsläget, det är att mig veteligen så finns det inte någon artificiell intelligens idag som ens har den generella intelligensen hos något djur som vi brukar ha runt oss heller. Så djur är precis som vi generellt intelligenta. Men det finns ju också uppgifter. Att koka en kaffe är en sak. Att ta med dig kaffet och ge det till min gamla mormor och fråga henne hur hon mår eller något annat. Kan en maskin göra det? Ja, det tror jag inte ens. Ja, att gå in i vilket kök som helst, att det skulle kräva liksom mer. Men att ta med en kopp kaffe till någon, och liksom, det tror inte jag är några problem ens idag. Ja, det finns redan idag. Ja, jag tänkte mer på den liksom känslomässiga och den typen av känslomässiga och kanske moraliska val som man måste göra i mötet med en annan människa, så att säga. Allt kokar ju ner till vad vi menar med moral och känslor. Om vi liksom knyter an till känslor, eller liksom, det verkar ju handla kanske om det här subjektiva, hur det känns, liksom, medvetande. Det är ju på ett visst sätt att vara människa. Liksom. Som kanske är, det kanske inte är på ett visst sätt att vara ett glas vatten. Jag vet inte. Den frågan kommer vi liksom aldrig få ett svar på som vi kan vara helt nöjda med. På något annat sätt än vad vi kan vara nöjda med att jag tror att du har ett medvetande, för att du beter dig som att du ser ut som om du har ett medvetande. Och om en artificiell intelligens beter sig och ser ut som att den är medveten, då får vi nog bara acceptera att den är det. Det finns liksom inget annat sätt att få svar på den frågan. Nej. Finns det några gränser för hur långt det här kan gå? Så att säga? Om det går åt det hållet som du pratade om innan. Många försök görs ju att postulera sådana gränser. Och det som jag tror att du far lite grann efter i det här exemplet då med roboten som ska bära in kaffe åt mormor, det är att ha den här sociala intelligensen. Mm. Att interagera med människor på ett sätt som känns bra och så. Mm. Och när man pratar om hur AI och automatisering tränger in på olika arbetsmarknadssektorer, så kommer ju det gå olika fort på olika områden. Och då brukar man lyfta fram just social intelligens som det som kanske kommer att vara bland det sista som automatiseras bort. Och det finns till och med de som föreslår, då, jag vet inte vad ni säger om detta, men som föreslår att man har en säkrare ställning på arbetsmarknaden inför automatiseringen om man är sjuksköterska jämfört med om man är läkare. Mm. Det skulle kunna vara så. Men ett sätt att se på det här med om det finns några gränser för vilka mänskliga förmågor som går att återskapa med AI, det är om man utgår från den här naturalistiska världsbilden som åtminstone jag omfattar, att vi människor är produkten utav materia, energi och naturlagar och sådana saker. Det finns liksom inget övernaturligt i oss, och då därifrån är det väldigt nära till tanken att därmed finns det inte heller någonting som inte i princip går att imitera med maskiner. Så jag tror ju egentligen inte att det finns några sådana gränser, något unikt mänskligt som inte någonsin kommer att gå att göra med maskiner. Men sen är ju frågan om vi kommer dit, om vi väljer att gå den vägen. Det kan ju också bli så att det finns något annat som går åt pipan med vår civilisation innan vi når det här stora AI-genombrottet och så vidare. Så att det är väldigt svårt att sätta ner foten och säga det här och det här och det här kommer att hända. Framtiden är öppen. Mm. Det finns en låt som jag gillar väldigt mycket. Den är av en artist som heter Bass Hunter. Den heter Båten Anna och handlar om en kille som blir kär i en robot. Kommer vi se den typen av relationer med AI eller robotar? Är det dit vi är på väg, så att säga? Vad säger du, Sam? Jag tror att man kommer att se väldigt många olika typer av relationer.
Jag tänker också på att just det faktumet att vi idag mer och mer kan analyseras på det här kvalitativa och kvantitativa väldigt fingranulerade sättet gör också att jag kan tänka mig att en AI kan använda sig av de uppgifterna för att just skapa den vi vill leva med, den vi vill vara med, den vars reaktionssätt vi tycker om, den som vi vill ha nära oss. Jag tror att många olika slags relationer mellan människa och maskin är tänkbara. Och jag omfattar ju din åsikt att jag tror att vi är ju materia, och jag tror att det sätter inte så många gränser egentligen. Det är väl just det här med medvetandet som alltid kommer vara någon slags sista frontier, tänker jag mig. Den svåraste frågan. Kanske, men å andra sidan tänker jag att kanske bleknar den frågan om vi just umgås med maskiner eller artificiella som är så lika så att de beter sig som en människa, och hur ska vi då kunna vara säkra på att de inte har någon form av medvetande? Spelar det någon roll egentligen? Nej, jag tror ju att om det skulle vara så att de beter sig som om de är medvetna, de väcker samma typer av intuitioner kring medvetande som andra människor och andra djur gör hos oss, då har vi nog inget annat val än att acceptera att de är medvetna. Nej. Det finns ju liksom inget annat sätt. Jag kan ju aldrig få direkt information om att du är medveten, men jag är ganska säker på att du är det ändå. Helt säker kan det inte vara. Nej, helt säker kan jag inte vara. Filosofisk zombie. Ja. Och jag tänker kring det här med relationer som vi pratar om nu till artificiella intelligens. Jag tror inte ens de behöver vara särskilt intelligenta. Jag minns när jag var liten och hade Tamagotchi och när jag hade en Furby och sådär. Jag hade definitivt en relation till dem. De var mycket mer interaktiva än mina gosedjur som bara låg där. Liksom. De reagerade på saker, de kunde prata med mig. Det gick till och med, jag tror min Furby till och med, det gick till och med att liksom lära den saker genom att berömma den på olika sätt och så upprepade den de sakerna. Så att, och de här chattbottarna som är väldigt populära, det finns någon i Kina som är jättepopulär där folk liksom anförtror sig, och den är tillräckligt liksom avancerad och duktig på, så att den kan ge svar och den kan bete sig på ett sätt så att folk verkligen upplever att man har en relation till den här chattbotten. Vi behöver nog inte ens prata om AGI eller särskilt långt in i framtiden. Folk har redan olika typer av relationer till artificiella entiteter. Får jag bara kommentera det du säger. Jag har sett den här filmen ett par gånger nu. Man är ganska van vid att höra talas om AI som kan känna igen röst, kan identifiera bilder och ansikten. Men det var en scen som fick mig att haja till lite grann. Det var den här schweizaren, vad heter han nu? Jörgen Schmidhuber, när han började prata om att man skulle motoriskt, rent visuellt, kunna instruera en maskin. Gör så här, ungefär som man lär ett barn. Jag tänker mig att det kanske handlar om vana, att vi är så vana vid att höra talas om maskiner som analyserar text och bilder. Men en maskin som skulle kunna imitera och lära sig på det sättet, det kände jag att det liksom svajade till lite i maggropen. Och det finns ju olika inriktningar av AI-forskningen och bland annat finns det ändå som talar om embodied cognition som betonar det här att just det kroppsliga är fundamentalt för intelligens. Jag vet, alltså, jag är lite skeptisk till det. Bland annat så tror jag att allting som vi kan göra mekaniskt och kroppsligt i det fysiska rummet kan man göra motsvarigheter till i virtuella världar, och därför så skulle en sån robot som liknar den vi såg i filmen fast en virtuell kunna lära sig motsvarande saker i den virtuella världen och bli lika intelligent där, så att just det där är lite skeptiskt. Och det jag tycker är en intressant tråd, för att den idén då inom kognitionsforskning, den utgår ju ändå från människor i stort sett. Alltså vi är ju på något sätt evolutionära produkter. Liksom. Det är klart att det är viktigt, det fysiska, för att det är allt. Vår intelligens handlar ju om att liksom orientera oss och lösa produkter i en fysisk värld. Och det blir intressant då när vi ska försöka resonera kring hur skulle en AGI bete sig, vad skulle den ha för motivationer, vad krävs för riktig då intelligens eller AGI. De här resonemangen och våra idéer kommer ju liksom från en intelligens som är biologisk. Frågan är liksom hur långt, hur bra kan vi vara
i våra resonemang och i våra tankar. Kring och det är väldigt lätt att tänka lite för snävt där. Mm. Att intelligens måste vara specifikt mänsklig intelligens, men den skulle ju kunna ta sig helt andra uttryck. Mm. Då kan vi såklart blicka åt andra djur eller intelligenser som har utvecklats liksom separat. Man pratar ju om bläckfiskar ibland, att de är relativt intelligenta för att vara blötdjur till exempel. Men har de en annan typ av intelligens än men, de mänskliga då, tänker du? Alltså, deras nervsystem har ju utvecklats helt separat från det, från det centrala nervsystem som liksom ryggradsdjuren har utvecklats ifrån. Så på det sättet är de ju annorlunda, men ja. Å andra sidan är de ju också produkt, en biologisk varelse, produkten av en evolution i en fysisk miljö. Så det blir återigen liksom, AI är ju inte produkten av alltså evolution. Nej. Direkt i alla fall. Ja. Ja, men jag har hört någon liknelse där just att vi försöker tänka oss AI och famlar efter det ungefär som man skulle tänka sig att man skulle konstruera flygplan som flaxade med vingarna. Att det är liksom den första impulsen. Att man måste flyga på det sättet fåglar gör. Att ungefär i analogi med det som vi försöker tänka oss en framtida AI eller generell AI. Och det kan ju inte, det kanske är ett helt annat sätt på vilket den växer fram. Vi har ju nervsystemet och biologin som en referenspunkt för vad vi gör. Får jag återkomma lite till det här med att bygga människolika robotar som ju antagligen är någonting som det finns kommer att finnas efterfrågan på, därför att vi vill interagera socialt med dem och så där. Det finns ju massor av spännande frågor kring det här med då relationer mellan människor och robotar. Men det finns ett intressant problem där som handlar om att när man börjar från den mest primitiva roboten som kan vara liksom bara se ut som Mekano eller någonting, och så gör man dem mer och mer människolika, så kommer vi att tycka bättre och bättre om dem. Men det finns någonting som kallas för the uncanny valley som ger oss en tråkig känsla i maggropen när de blir för lika människor men inte riktigt vad som vi, och jag tyckte att vi såg ett exempel på det i filmen med den här roboten som sjöng. Där fick man precis den här uncanny-effekten, att det här var lite granna creepy. Mm. Och det där kan eventuellt då bli ett problem för AI och robotindustrin på vägen mot de här robotarna som vi inte längre kommer att kunna skilja från människor. Mm. Det är ett stort problem för filmindustrin med den här obehagliga dalen i många filmer. En annan bra film är den här The Matrix, som ju handlar om att robotarna har tagit över och mänskligheten är någon slags råvara. Och den ställs ju också inför det här valet om man då ska, om det spelar någon roll. Och när man hör er prata om en sån här möjlig utveckling och vad som egentligen att det kan bli omöjligt att göra skillnad på en mänsklig eller maskinell intelligens. Finns det, jag undrar hur ni resonerar kring det, finns det ett värde i att den mänskliga intelligensen och den finns kvar, eller kan spela någon roll om det ändå är liksom den maskinella intelligensen är kanske bättre? Jag förstår inte alls det här med att se något egenvärde i intelligens i sig. Det är jättebra om vi kan få bra problemlösning och lösa en massa saker som vi vill lösa. Det är ju en sak, men jag irriterade mig på, vad hette han nu igen? Schmidt-Huber. Ja, det här han sa i slutet, att han bara ser sig själv som ett steg på vägen mot liksom någon slags enorm komplexitet liksom, och intelligens som bara är på något sätt nästa steg i liksom någon slags utveckling. Jag tycker han tillskriver någon slags värde, nästan egenvärde till intelligens eller komplexitet, men då tycker jag att man, det är ju en värderingsfråga nu liksom. Då tycker jag man har liksom, då utgår man från fel premisser. Vi borde ju fråga oss vad vi vill med den här tekniken. Vad kan vi använda den till? Vad skulle den kunna göra nytta? Det här med alltså intelligens i sig, det att tillskriva egenvärde till det. Jag tyckte att Schmidt-Huber var fasansfullt provocerande i den här filmen, där han liksom, det fanns en determinism i det han pratade om också, att utvecklingen rullar på, och han vägrade känna något. Han sa nästan explicit att han inte kände något moraliskt ansvar för det han gjorde.
Och på sätt och vis tycker jag att det var bra att han var med i filmen, därför att det skulle kunna hjälpa till att väcka opinion då, så att folk förstår att vi kan inte överlåta besluten i de här frågorna på AI-forskarna själva. Alltså som det ser ut idag, jag fick en fråga i en annan panel i förra veckan om vad är det som driver AI-utvecklingen idag. Och då blev jag tvungen att svara att som det ser ut idag så är AI-utvecklingen eller teknikutvecklingen mer brett då, ganska så självgående. Det är den inre dynamiken i teknikindustrin som driver framåt. Och där tror jag att det är viktigt att vi som samhällsmedborgare talar om och griper in och säger att vi accepterar inte det här. Det här kommer att omforma vår framtid och vi vill ha ett finger med i spelet i att bestämma hur den framtiden ska se ut. Och vilka är då de liksom stora valen som vi måste göra som samhälle då, antingen på enskilt i forskarsamhället eller om det ska underställas någon demokratisk kontroll eller bara allmän debatt? Vilka är de här liksom punkterna där vi måste välja riktning? Alltså jag tycker att en viktig punkt som lyftes fram väldigt starkt i filmen, det var just autonoma vapensystem som jag tror kommer kunna ha alltså, som genomgripande påverkan på hur krig förs. Och där tror jag nog att, jag tror att precis som du sa i filmen, att det är nog väldigt svårt att tänka sig att tygla forskningen och vetenskapen, men precis som man, vilket exempelvis som ni alla säkert har läst, Max Tegmark har varit involverad i att försöka få ett förbud eller en restriktion mot forskning på AI-vapen liknande det som man har haft när det gäller kemiska vapen. Må hända att det alltid kommer att finnas stater eller system som bryter mot det, och jag tror att det får mer ödesdigra konsekvenser när det gäller AI än kemiska vapen, även om de är tillräckligt fasansfulla i sig också. Men jag tror att det är verkligen ett område där det kommer bli akut vilken väg det tar. Man kan se det så här att kanske det stora temat i den här filmen är att AI-utvecklingen leder till oöverskådliga och lite farliga konsekvenser. Så min slutsats av det här är i alla fall att det finns en anledning för oss att agera med försiktighet. Och man kan då diskutera på vilka områden ska vi ha den här cutting edge tekniken, vilka ska vi satsa hårdast. Och då tycker jag ju att det militära området är det absolut sämsta val man kan göra med att utveckla autonoma maskiner och så. Om man verkligen ska göra något så dumt som möjligt. Och just det här med att det just handlar om till exempel autonoma stridssystem, men även inom andra områden, vi pratar om det här med olika typer av system inom vården som ska kunna hjälpa till att ta olika beslut och sådär. Alltså den här ansvarsfrågan. Har man system som kan ta beslut eller ge väldigt starka rekommendationer om beslut eller vägar man ska gå i olika sammanhang? Vem ska ansvaret falla på liksom, när saker inte går rätt? Den frågan är liksom inte helt löst och den kanske inte heller ges det utrymme den tiden skulle behöva, för de här teknikerna är liksom på ingång på en massa områden. Visst, det finns något rättsfall med en sån här självkörande bil i USA, minns jag. Men hur skulle man kunna liksom, är det möjligt att kontrollera det här, att liksom ställa det här under någon slags allmän debatt eller allmän demokratisk kontroll? För det är ju processer som är så dels väldigt komplicerade, svåra att förstå och ligger väldigt långt ifrån, jag upplever det som att det ligger väldigt långt ifrån någon slags allmän politisk diskussion idag. Hur ser ni på det? Ja, nej, men det är som du säger, men vi behöver rätta till det. Ja. Och det behöver gå ganska fort. Jag har ibland stött på synpunkten att folket är inte moget att diskutera den här frågan, allmänheten är inte det, därför att man kan inte tillräckligt om AI och först måste vi göra en utbildningsinsats.
Och det är klart att jag tycker att utbildningen i de här frågorna är bra, men den publika och politiska diskussionen, den kan inte vänta, den måste gå igång nu, därför att teknikutvecklingen kommer inte att stanna och vänta av sig själv. Och om vi väntar med diskussionen i 10 år så kommer det här att ha transformerat samhället ganska långt på 10 år, och vi har inte haft någonting att säga till om. Jag har ju närmat mig de här frågorna skönlitterärt, men och ni vet säkert det bättre, men man får ju intrycket av den här filmen åtminstone att det är relativt få stora företag idag och några regimer som driver den här utvecklingen. Att det ganska väl går att ringa in de stora intressenterna. Stämmer det? Det stämmer ganska bra. Och det finns en effekt, någon slags Matteus-effekt, ni vet, från Matteus evangeliet om åt den som har ska vara givet, som kommer i spel extra mycket på det här AI-området. Och det beror på att det paradigm som AI-utvecklingen har dominerats av det senaste årtiondet, som är det här med deep learning och andra machine learning-tekniker och så, det är så starkt datadrivet. Mm. Alltså stora, stora datamängder, och det pratades ju om i filmen också, hur det är vi människor som liksom tankas på data och så. Och då fungerar det så att den som har den bästa produkten kommer ju att sälja mest av den, och kommer den vägen att få in mer data än konkurrenten, vilket hjälper dem att göra en ännu bättre konkurrent och så vidare. Så att de här jättarna som Google och Amazon och Facebook och så vidare, och deras kinesiska motsvarigheter, det är väldigt, väldigt svårt för en liten aktör att tävla mot dem. Och det som händer i praktiken är, vi ser ju massor av startup-företag och även här i Göteborg och så med olika AI-idéer, men när de blir framgångsrika så blir de uppköpta utav någon utav de här jättarna. Så att absolut en väldigt stor koncentration till de allra största teknikföretagen. Och det kan man ju oroa sig vad det har för demokratiska konsekvenser. Mm. Om den stora så här mardrömmen är den här autonoma krigsteknologin och så, vad är liksom AI-utopin? Är det att det är ett företag som kan tjäna jättemycket pengar? Eller, har ni en sån bild av en liksom utopisk liksom vision om AI i framtiden? Mm, en sak jag funderar mycket på, som jag tycker de berörde väl lite grann i den här, när de tog upp det här med automatisering inom industrin och sådär, som det har ju funnits ett bra tag nu. Det är ju det här med jobben, de tar ju upp det. Och vad ska vi göra med alla som blir arbetslösa i olika branscher och sektorer? Liksom. Men det är ju, och så var det ju många som sa att AI kan lösa fattigdomsfrågan och sådär. Då satt jag också bara... Ja. Det tror inte det. Det kanske den kan, jag vet inte, men det kan vi nog redan. Alltså om vi skulle vilja så skulle vi kunna lösa väldigt många samhälleliga frågor. Det behöver vi inte vänta på en AGI. Liksom. Men jag tänkte på det här med liksom, om mer och mer uppgifter liksom försvinner för att det är artificiella intelligenser som har hand om dem. Det vore ju fantastiskt, eller hur? Och det har man ju tänkt innan när olika branscher har blivit automatiserade. Det är ju mer fritid till människor. Men inte om pengarna inte tillfaller alla. Men i min utopi så skulle vi ha väldigt mycket fritid och slippa tunga, monotona arbeten. Men då behöver man ju liksom ha ett annat ekonomiskt system. Vad tänker du kring det? Vad är din... Jag tänker ganska likt Dana här. Och i det korta perspektivet så tänker vi ju automatiskt på arbetslöshet som någonting dåligt. Men 100% arbetslöshet är ju i viss mening ett jämlikt samhälle. Och men på vägen dit då så måste vi ju gå in med kraftfulla ekonomisk-politiska redskap. Men sen kanske vi kommer till en värld då där ingen behöver agera löneslav längre, utan vi kan ägna vår tid åt kultur, konst, litteratur, ja, poesi, sport, kärlek, vad vi vill. Alltså en ganska vanlig tanke här, det är ju att
Om vi lyckas skapa en värld där vi inte arbetar utan gör alla de här stora fina sakerna som jag räknade upp, då blir det en fantastisk värld. Men om det landar i att vi sätter oss ner i våra soffor framför våra skärmar och spelar dataspel, då är allting förlorat. Och det finns de tecknar en sån värld ganska fint i filmen Wall-E som kom för kanske 10 år sedan eller någonting, där alla människor har försoffats. Så det där beskrivs som dystopi då. Jag är inte 100% säker på att det skulle bli så, behöva vara så katastrofalt. Därför att videospelen och de virtuella världarna, de blir ju snabbt bättre och bättre. Och inom något årtionde eller två så kanske liksom, variationsrikedomen i de här världarna kan tävla med den fysiska världen i vad man kan, hur man kan leva i dem och så där. Och det behöver inte ens vara att vi isolerar oss från varandra, därför att olika människor kan ju gå in och spela i samma virtuella värld och så. Och varför skulle det automatiskt vara sämre att leva sitt liv i The Matrix? Varför är det automatiskt bättre då att leva i den här högre fysiska världen? Det är i alla fall, alltså jag säger inte att jag vet svaret på den här frågan, utan jag menar bara att det är inte självklart. Nej. Alltså jag tänker dels på att det är mycket lättare oftast att föreställa sig dystopier och dystopiska utgångar av den här explosionen än utopier. Och dels är det så att utopin är ju så underminerad och komprometterad, för att intrycket är att någons utopi är ju nästan alltid någon annans dystopi. Men jag tänker också på det här med, jag håller just nu på med ett projekt som utgår lite grann från det här man kallar för filterbubbla, fake news, att man omger sig med de källor man vill och de data man vill konsumera. Och att man skulle kunna tänka sig kanske en utveckling, någon form av rörelse, sekt eller vad som helst, som ger AI en möjlighet att intervenera i ens liv och låta saker inte gå som man vill hela tiden, utan tvärtom ge ett lagom tuggmotstånd. Ett liv som biter tillbaka, men inte så att man knäcks. Uppgifter som man inte vill ta del av, men som kanske vidgar en. Nu tror jag att en sån utveckling är väldigt svår i praktiken, men att man tänker sig bara att den här teknologin innebär en likriktning. Men man skulle ju säkert kunna skräddarsy algoritmer och system som tar fram ett så komplext och varierat livsinnehåll eller motstånd för mig. En annan intelligens som människor länge har varit upptagna med är ju att en högre intelligens. Och de pratar lite om det, berör den typen av frågeställningar i filmen också. Hur tänker ni att det här med AI förhåller sig till religiösa begrepp om intelligens? Jo, det finns ju redan någon, tror jag, som har skapat en sån här AI-kyrka. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu på rak arm. Lewandowski, tror jag, i USA. Som har just som spunnit vidare på tanken att vi har möjlighet att skapa en gud nu. Som just, lite som jag var inne på, kan vägleda mänskligheten, kan vägleda individer på rätt sätt. Nu har jag en känsla av att han har gjort det lite grann med glimten i ögat. Men man skulle kunna tänka sig att använda den här datorkraften och styrkan som en AGI kan ge, om man nu är religiöst lagd till ett sådant syfte. Jag tänker att något som i alla fall knyter an till det här religiösa är ju någonting som också togs upp i dokumentären. Den här ganska genomgående mänskliga självbilden som skapelsens krona. Vi är störst och bäst och det är vi som regerar nu sedan ett bra tag. Och att en av på något sätt, inte farhågorna kanske, men, ja, men någonting, en av de saker som verkar störa människor kanske med de här möjligheterna till AGI eller superintelligens kanske, ja, verkar ju vara det här. Men vad då, skulle vi bli helt överflödiga? Skulle vi inte vara smartast? Skulle vi inte vara den varelse på den här planeten som har mest makt? Det verkar rubba någonting i
i en självbild liksom, mm. som människor verkar ha. Men du har inte den självbilden att du känner dig liksom utsatt, att inte att människan skulle vara i centrum? Jag känner mig jag tycker definitivt att det är en risk att prata om ifall vi skulle bli utrotade eller utsättas för ett stort lidande och sådana saker. Det vore jätteproblematiskt. Men det i sig, att vi inte skulle vara smartast eller bäst eller så, nej, det ser jag inte alls som ett problem i sig då. Men ja, jag tror det är kanske lite nyttigt för oss att inse. Mm. Mm. Och det blottar också vår självbild på ett intressant sätt, tycker jag. Gentemot de andra varelserna på planeten och sådär. Jag tänkte bara en kort kommentar. Oavsett om vi nu kommer att få en generell AI i framtiden eller inte, så tror jag att den här diskussionen är viktig. Just för att vi måste börja tänka på ett annat sätt än det väldigt antropocentriska sättet. Och det här kan vara en möjlighet att göra det när vi just känner oss existentiellt hotade av någonting annat. Hur skulle det vara på en värld där vi inte automatiskt har förgivit att vi är skapelsens krona? Mm. Jag hoppas då bara att det inte bara är antropocentriska intressen som följer med in i den diskussionen, mm. utan liksom att vi tänker på de andra liksom varelserna som vi delar planeten med. Mm. Det är det jag menar. Mm. Vad tänker du kring det? Alltså när det gäller den här religiösa dimensionen så befinner jag mig i en lite lustig situation, därför att jag är väsentligen religiöst tondöv. Jag kan inte relatera på djupet till religiösa känslor. Så här. Men trots detta så finns det en organisation som kanske oftare än någon annan har bjudit in mig till såna här samtal om AI och så. Det är Svenska kyrkan, och jag har varit på deras möten i Sigtuna och senast på ett biskopsmöte i Uppsala. Svenska kyrkan vill gärna vara samhällsrelevant, och de har ju agerat aktivt i klimatfrågan och i flyktingfrågan och så. Och Antje Jackelén verkar vara inne på att AI-frågan är den nya där de också vill positionera sig och så. Och det, jag menar, om vi glömmer det här med Gud och sånt och pratar mer om tillvarons mening och vad som är det verkligt mänskliga och så vidare, så är det klart att de frågorna blir ju jätterelevanta i ett AI-sammanhang där vi frågar oss hur ska vi utforma den här tekniken för att det passar oss människor. Så att kanske kan de, det är väldigt roligt att de vill ha en dialog i alla fall till någon sån som mig. Bra, då vill jag tacka er för det här samtalet, och vi hoppas att vi fortsätter den här dialogen både mellan människor, andra intelligenser, uppåt och neråt och framåt. Och jag vill tacka alla er som har tittat på det här samtalet för att ni har gjort det. Tack så hemskt mycket för den här upplagan av Filmisalong på Göteborg Filmfestival. Mm.